Ett daghem. En napp. Mammaledighet. En spjälsäng. En leksak. Att amma. Nyfödd. Morgonillamående. Att namnge. Graviditet. En barnvagn. En blöja. En babys, Att födas. Gravid. Att gråta. verkar, En nappflaska. Födelse. En klyfta. Att vara otrogen. En skilsmässoadvokat. Elak Att gräla En skilsmässa En förrädare En förolämpning Att kränka Att sabotera En dålig relation Att skvallra En fiende Att bedra Spänning En exmake, make Svartsjuk Att göra slut En affär Ett bråk Att ta i hand En affärspartner En mentor Partnerskap En affärsmiddag en underordnad. En överordnad. En rival. Anställd. Ett nätverk. En kollega. Att hälsa. Bekant. Att träffa. En chef. En medlem. Professionell En kompis En granne Vänkrets Att hänga Gemensam En främling Att lita på En gemensam vän En vän En grupp Sällskapsliv att bjuda in. En väninna. Vänskap. En skolkamrat. Att lita på. Vänlig. Att känna. Vi går ofta hand i hand. Det kelas i hemlighet före lektionen. Min flickvän har gjort slut med mig. Jag har varit förlovad i fyra månader. Han förbereder en middag med tända ljus till alla hjärtans dag. Kan du hålla om mig? De har varit ett par i en evighet. Brudgummen ser väldigt ung ut. Min bästa vän gifter sig och jag ska vara bröllopsvittne. Jag är så kär. Trogen. Förlovad Kärlek vid första ögonkastet Smekmånad Att vara kär Nygifta En bröllopsdag Att fria En pojkvän Att gosa En fru En flickvän Romantisk. En singel. Ett par. Gift. En man. Att pussas. Jag har inga barn. Vad gör dina föräldrar? Min man är bortrest. Det är hans favoritmoster. Mormor har tolv barnbarn. Hon har två systrar. Min mamma bor i Spanien. Vi är stolta över vår son. Har du syskon? Förfäder Svärföräldrar En syssling Avlägsen En ättling Morbror Farbror Faster Moster En kusin Mormor, farmor Släktingar Släkt Morfar, farfar Brorson, systerson Avlägsna släktingar Systerdotter, brorsdotter Att ansluta sig Sonson, son, dotterson. Dotterdotter, sondotter. Fosterföräldrar. Att dela. En förmyndare. Ett styrbarn. En halvbror. Att krama. Att adoptera. Nära. Ett hem. Syskon. Föräldrar. En familj. Barn. En bror. Tillsammans. Mamma. En dotter. En son. Pappa. En syster. Att avhålla sig. Ett preventivmedel. En prostituerad. Heterosexuell. Att förföra. Homosexuell. Lust. Erotisk. Attraktiv. En oskuld. Lesbisk. Sexualitet. Bög. Sexig Att ligga med någon En kondom Ett p-piller Bisexuell Hetero Ett kön Rättigheter Moral Att diskriminera En pessimist En optimist Negativ Positiv En fördom Ett fel En inställning En åsikt Stereotypen Bra Riktig En uppfattning Felaktig Sexistisk Rasistisk. Att tro. Dålig. onskefull, Att darra. Försiktig. Entusiastisk. Modig. Tålmodig. Att oroa sig. Galen. Slarvig. Otålig Att rådna, Artig Vänlig Oartig Att skratta Ett beteende Att skrika Lat Att gråta Blyg Min katt är mycket stolt. Tom är en lugn typ. Du kan lita på honom. Han är en ärlig typ. Han har sinne för humor. Förr var jag mycket blyg. Min granne är alltid jättetrevlig. Nyfikenhet är en bra kvalitet. Pojken är väldigt aktiv. Vår granne är nyfiken. Varje människa har positiva och negativa sidor. Allvarlig Att verka Aktiv Självsäker Osäker Öppen Ett hett temperament Egoistisk Generös Energisk att ha otur. Smart. Ärlig. Elak. Karaktär. Lugn. Snäll. Rolig. Trevlig. Söt. Han är melankolisk idag. Jag är på bra humör idag. Jag är så olycklig. Varför är du så ledsen? Jag har en konstig känsla. Jag älskar dig. Jag tycker om dig. Jag är rädd. Det är hopplöst. Är du lycklig med henne? Upprörd. Stolt. En medkänsla. Deprimerad En känsla Nöjd Ensam Besviken Att komma över Ett hopp En känsla Hatet Humöret Lycklig Att känna sig Glädjen lässam, Kärleken Begeistrad Att irritera En upplevelse Att rysa Gåshud Obehag Nostalgi En chock Lättnad Nyfikenhet En besvikelse Vilken tid öppnar liftarna? Jag skulle vilja ha ett liftpass för två dagar. Var kan jag hyra skidor? Jag skulle vilja anmäla mig till en skidkurs. Varning! Lavinfara Pisten är överisad. Vilken snygg skidlärare! Pisten är stängd. För en extra förare måste man betala en tilläggsavgift. Du måste ha ett giltigt körkort. För att få hyra en bil måste man vara minst 21 år. Föredrar du en dags eller kilometertariff? Fordonshandlingarna ligger på passagerarsätet. Hyrpriset ligger på 40 euro per dag. Vi vill hyra en småbil över helgen. Finns det biluthyrning på flygplatsen? Kan jag få se på fordonshandlingarna? På denna kyrkogård ligger många kända personer begravda. Jag letar efter ett hotell i innerstan som inte är så dyrt. Det finns ett stort kulturutbud. Jag skulle gärna vilja besöka katedralen. Var är stadshuset? Jag strövade omkring på gatorna. Turisterna promenerar gärna i den gamla stadsdelen. Vad är det för en byggnad? I detta kvarter ska det bo många konstnärer. Staden är omringad av berg. Tyvärr är vågorna inte så höga. Kom du ihåg solskyddskrämen? Jag ska sola och läsa. Hon är mycket solbränd. Jag kan redan känna lukten av havet. Vill du gå och bada? Jag skulle vilja lära mig att surfa. Jag skulle kunna äta fisk och musslor varje dag. Har du åkt vattenskidor förut? En reseledare Utomhus Frystorkad. Orörd. Björnsäker. Vildmark. En svamp. Överlevnad. En blodigel. Toalettpapper. En ryggsäck. Farlig. Vandringskängor. Att vandra. Att bära. Ett äventyr. Vandring. Tung. En blåsa. Får jag se på platsen? Vi vill stanna ungefär två veckor. Vi har ett stort tält. Hur mycket är avgiften per dag och person? Var kan jag tömma den kemiska toaletten? Har ni en parkeringsplats för husvagnen? Vi ger oss av i morgon. Kan vi parkera vår bil här? Finns det ett eluttag? Hur mycket är avgiften för två vuxna och ett barn? En kemisk toalett. Otrevlig. En hammare. Att sätta upp. Ett eluttag. Ett vedträ. En tältpinne. Glöd. En utrustning. Lugn. En husvagn. Tändstickor. Att resa upp. En lägereld. En campingplats. En sovsäck. Att tända. Ett tält. Camping. En dusch. Vi vill stanna i fem nätter. Vi söker något för en vecka. Hur mycket kostar lunchen här? Kan ni låna mig sängkläder? Vad kostar en övernattning? Var är toaletterna? Har ni även rum för två personer? Var är matsalen? Till när är ytterdörren öppen? Var kan jag lämna mina värdesaker? Har ni fortfarande lediga sängplatser? Ingår frukosten? En budget. Smutstvätt. En kackerlacka. Värdesaker. Oberoende En ryggsäcksturist Att flacka omkring Lokalbefolkning En barrunda En sovsal Ett lakan Boende Ett mål Ett vandrarhem En våningssäng en turistguide Smutsig En erfarenhet Resa med ryggsäck Seriös I förskott En gammal stadsdel Återbetalning Att inkludera En avbeställning Ett klagomål en handpenning. Att hetsa. En resplan. En turist. Sevärdheter. En charterresa. En tur. En grupp. En turistbuss. En reseledare. En middag. En flagga. En researrangör. Kan jag ringa till Tyskland från rummet? Kan ni väcka mig klockan åtta, tack? Kan ni servera frukosten på rummet, tack? Det går inte att spola. Det kommer inget varmvatten. Kan ni ge mig en extra handduk, tack? Badrummet är smutsigt. Fönstret går inte att öppna. Vattenkranen droppar. Det finns kackerlackor i badrummet. Nyckeln till rum 200, tack. Har ni ett enkelrum för tre nätter? Jag har reserverat ett rum med balkong. Kan jag få titta på rummet? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar halvpension? Ingår frukosten? Finns det en parkering i närheten? Har ni något rum ledigt för en natt? Vi söker ett lugnt tvåbäddsrum för två veckor. Kan ni göra färdigt räkningen till oss, tack? Finns det dusch på rummet? Finns det ett vandrarhem här? Jag letar efter ett rum för två nätter. Hur mycket kostar det ungefär? Jag letar efter ett hotell som inte är så dyrt. Kan du rekommendera ett bra hotell? Letar ni efter ett hotell eller ett vandrarhem? Kan ni boka åt mig? Var ligger turistinformationen? Kan ni rekommendera en campingplats nära stranden? Rumsservice en utsikt. Att störa. En hotellreceptionist. En matsal. En lobby. En frukostbuffé. En dubbelsäng. En portier. Ett femstjärnigt hotell. En natt. Ett enkelrum. En nyckel. Ett ledigt rum. En gäst. Ett dubbelrum. Ett rum. Att boka. Ett hotell. En reception. Min resväska har försvunnit! Flyget till Berlin är försenat. Passagerarna går ombord nu. Jag flyger med ett lågprisflygbolag till London. Där är anslagstavlan med avgångstiderna. Expressbussen stannar framför huvudingången. I taxfributiken kan man göra riktiga fynd. Jag har hämtat min jacka på hittegodsexpeditionen. Att flyga i första klass är väldigt dyrt. Finns det en expressbuss till flygplatsen? Ett konsulat. En vaccination. En resevarning. En visumansökan. En semesteransökan. Att glömma. En adresslapp. En förlängning. En reseförsäkring. Ett nödfall. Giltig. Ett visum. En förberedelse. Listan. En resväska. Att packa. En resebyrå. Ett formulär. En kopia. Ett pass. Att spänna fast. Slittålig. Ett hårnät. En hjälm. Skyddsglasögon. En dopklänning. En bröllopsklänning. Skyddskläder. Ett förkläde. En uniform. En mask. En portfölj. Speciella kläder. En dräkt. En kostym. Att klä ut sig. En overall. En slips. Läder. Ett armband. Att sätta fast. En brosch. Ett hängsmycke. Ett paraply. En näsduk. Ett halsband. Matchande En armring En handväska Av guld Ett skärp Ett armbandsur Örhängen En ring Glasögon Att prova Av silver Accessoarer en fluga. En maggördel. Fraktvång. Djupt urringad. En cylinderhatt. En stola. Att bära. Manschettknappar. Klackskor. Lackläder. En väst. En aftonklänning. En frack. Ett diadem. Ett smycke. Satin. En smoking. Att klä upp sig. En cocktailklänning. Festkläder. En korsett. En underkjol. Strumpor. Tofflor. Med volang. Ett nattlinne. En stringtrosa. En morgonrock. Att knäppa upp. Att knäppas. En bh. Sockor. Mjuk. Trosor. En pyjamas. Ett linne. Boxershorts Underkläder Underbyxor Idag är det för varmt för halsduk. Jag har tappat bort mina vantar. Stövlar är modernt just nu. Jag hatar strumpbyxor. Kappan är för dyr. Ta på de varma skorna. Jag behöver en svart kostym. Jag letar efter ett par gröna byxor. Har ni jeansen i en annan färg? Jag har inget att ta på mig. Hans kostym är stilig. Din klänning är verkligen snygg. Den här vita blusen är väldigt fin. Den här jackan är verkligen cool. Jag tycker om den här mörkblå tröjan. Det är senaste modet. Långärmad. Gummistövlar. Vantar. Strumpbyxor. En yllemössa. Gins. Tumvantar. Att klä sig. Öronlappar. Tjocka sockor. En rock. Att ta av sig. Varm. Vinterkläder. En halsduk. Stövlar. En tröja. Att sätta på sig. En mössa. Byxor. Att dra på sig. Silket. En skjorta. En topp. En blus. Sandaler. En baddräkt. En kofta. Bomull. Solglasögon. En t-shirt. Shorts. En kjol. En keps. Att ha på sig. Kläder. Flip-flops Skor Sommarkläder En klänning Kan jag få prata med Mattias? Ett ögonblick! Jag skickar dig adressen i ett sms. Hej, det är Sven! Ringer du mig senare? Lämna ett meddelande efter tonen. Din mobil ringer. Är Anna hemma? Jag måste ladda min mobil. Batteriet är nästan slut. Jag är ledsen. Jag måste lägga på nu. Jag ringer tillbaka. Ursäkta, jag har ringt fel nummer. En telefonkiosk. Att spara. Att lägga på. En landskod. Att trycka. Ett tecken. Mottagning. Att svara. En telefonkö. Att slå. En mobil. Ett sms. Att ringa. En telefon. Ett telefonnummer. En förbindelse. Upptaget. Att mässa. En telefonsvarare. Ett felmeddelande. Att förlora. En demoversion. Att registrera. Att krascha. En version. Öppen källkod. Backup. Att avinstallera. En applikation. Nyast. En bugg. Ett klick. En meny. En mapp. Att spara. Att dra. Offline. Mjukvara. Att installera. En fil. Ett privat meddelande. En förfrågan. En delning. Ett bokmärke. Att ansluta sig. En användare. Ett innehåll. Att bekräfta. Att blockera. Att logga in. Populär. Ett nätverk. Att registrera sig. Ett forum. Sociala medier. En medlem. Ett lösenord. Att följa. Community. Ett skräppostfilter. Skräppost. En status. En signatur. Att få. Att radera. Ett autosvar. Tillgänglig. Ett konto. Att skicka. En e-postadress. Chatt. Ett utkast. Ett meddelande. En bilaga. Att öppna. emotikon, E-post Att skriva Tangentbordet är riktigt smutsigt. Var snäll och ge mig cd-romskivan. Ta med ditt anteckningsblock. Alla mina filer är försvunna. Jag måste skriva ytterligare två brev. Du kan ladda ner programmet. Jag tillbringar min tid framför datorn. Kan du svara i telefonen är du snäll. Jag behöver en skanner. Behöver du linjerat eller rutigt papper? Enhetstaxa. Bakåtknapp. World Wide Web. Ett snabel-A. Att ladda upp. Att ha åtkomst. En internetadress. Säker. Att aktualisera. Aktiv. En webbläsare. Att söka. En blogg. Ett virus. Internet. En länk. Pop-up. Att ladda ner. Att ladda. Online. En hårddisk. En garanti. En stationär dator. Ett minne. En skanner. Att uppgradera. Ett USB-minne. En adapter. En modell. En sladd. Trådlös. En skrivare. En mus. En dator. Att ladda. Kompatibel. Hårdvara. En bärbar dator. Ett tangentbord. Jag tycker om din humor. Du har överträffat dig själv. Det var tänkt som en komplimang. Ja, jag vet. Jag har hört det förut. Du har gjort ett jättebra jobb. Du har en snygg figur. Har du gått ner i vikt? Du dansar bra. Man kan alltid räkna med dig. Du är pålitlig. Du ser bra ut. Du är så omtänksam. Jag uppskattar din ärlighet. Jag var säker på att du skulle klara provet. Du har vackra ögon. Jag älskar ditt leende. Det är så skärmigt. Maten var jättegod! Steken var utmärkt! Jag visste att du skulle klara det! Du är trevlig! Du kan verkligen laga god mat! Jag tycker om din nya frisyr! Du är söt! Det kallar jag smart! Jag tycker om färgen! Den klär dig verkligen. En bugning. En nick. Att stirra. Ett segertecken. Att rycka på axlarna. Tummen upp. Ett hånleende. Ögonkontakt. Att rynka pannan. En handskakning. Avspänd. En gest. Att skaka. En kroppshållning. Falsk. Att vinka. Att ignorera. Att peka. Ett leende. Kan du prata lite högre? Pratar du engelska? Ursäkta? Jag förstod inte. Det är för högt. Jag förstod ingenting. Jag har svårt att förstå hans dialekt. Hur säger man det på portugisiska? Vad sa du, Tom? Jag pratar inte italienska. Kan du prata lite långsammare? Kan du upprepa det du sa, är du snäll? Jag pratar lite tyska. Att stödja. Att neka. Att argumentera. Att bevisa. Kritik. Ett tvivel. Att enas. Att ge med sig. En ståndpunkt. Att inte hålla med. En diskussion. Att prata. Emot Att förklara För Omöjlig Ett argument Att avbryta Ett perspektiv Att samtala Kan du vara snäll och stänga fönstret? Kan jag hjälpa till? Får jag be om er uppmärksamhet? Önskar du något mer? Kan du vara snäll och bära något åt mig? Ursäkta, kan du upprepa det du sa, är du snäll? Kan ni hjälpa mig på med kappan? Kan du vara snäll och prata långsammare? Så omtänksamt! Hjärtligt tack för inbjudan! Ursäkta, jag förstod inte. Ursäkta, kan jag få komma förbi? Vad snällt! Tack så mycket! Skulle du kunna hjälpa mig? Kan du säga mig vart närmaste apotek ligger? Kan vi få notan, tack? Smakade det gott? Ursäkta, har du en tändare? Kan jag hjälpa dig att bära resväskan? Kan du vara snäll och tala om hur mycket det kostar? Att presentera. På sista tiden. Att ursäkta. En kommentar. Att småprata. Att klaga. Att svara. Långtråkig. Nyligen. Ett samtal. En fråga. Intressant. Lycka till! Att fråga. Småprat. Ett ämne. En komplimang. Ett svar. Att säga. Väder. Trevligt att träffas! Hur mår ni? God morgon, fru Sanger! Hjärtligt välkommen till Berlin! Får jag presentera min man för dig? God dag, herr Freud! Jag mår bra, tack. Och själv? Det är fru Lunas. Vad heter du? God kväll, herr Tonga! Jag är Sara Miranda. Hej då! Hur mår du? God kväll! Vad heter du? Vi ses imorgon. Hej! God morgon! God natt! Jag heter Tom. Jag mår bra, och du? Hjärtligt välkommen! Jag vill leva gott, helt enkelt. Arbete och gott rykte är det viktigaste för honom. Jag hoppas att jag blir mycket gammal. Jag planerar inte för framtiden. Min största dröm är att bli berömd. Mitt mål är att göra gott. Vissa vill förändra världen. Hennes största önskan är en lillebror. Jag skulle vilja utvandra. Jag skulle vilja bli rik. Att bli sams. Att irritera. Att vägra. Skyldig. Upprörd. Ett hot. Att beskylla. Att svära. Att ryta. Att förlåta. En ursäkt. Att ha rätt. Sann. Att ha fel. Ett problem. Ett bråk. Att skrika. Ett misstag. Att vara ledsen. Att ljuga. Att förhindra. En plikt. Att lyda. Olydig. Att förbjuda. Att avvisa. Förbjuden. Överseende. Att godkänna Nekad Bindningen är för trång. Backen är för brant. Kan man åka längdskidor där? Är det spårat i längdspåret? Åker du snowboard eller skidor? Jag vill lära mig att åka skidor. Det åket var häftigt! Man hittar alltid en backe för att åka pulka. Att åka utan slalomhjälm är farligt. Vill du åka skridskor med mig? skiduthyrning en bindning lavinfara en fjällstuga en skidkurs längdskidåkning en skidlärare att åka skridskor slalomåkning ett längdskidspår en skidåkare en pist en nybörjare en skida ett liftkort snö en backe en lift en kälke Publiken hejar på den sista löparen. Vid energistationerna finns det vatten och bananer. Jag har kramp i varden. Det är varmt och löparna svettas redan. Aj, jag har en blåsa på foten. Jag springer de 42 kilometerna på tre timmar. Jag springer snabbare än förra året. Under loppet ökade jag mitt tempo. Den regelbundna träningen har förbättrat min kondition. Innan ett maratonlopp ska man äta mycket kolhydrater. Ett träningsprogram träningsverk en energistation kondition kolhydrater en silvermedalj en kramp en blåsa en åskådare att träna en löpare ett maraton i form ett tempo ett mål en kilometer att springa Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Vinnaren får guldmedaljen. Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Elitidrottare tränar varje dag. Paralympiska spelen infördes 1960. Öppningsceremonin var sensationell. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Paralympiska spelen En fackelstafett En segerpall Olympisk fackla Bågskytt en öppningsceremoni simhoppning en elitidrottare en guldmedalj friidrott triathlon en tävling en idrottsgren olympiska spelen en vinnare dopning ett världsrekord jag går till simhallen två gånger i veckan sportar du jag joggar varje morgon jag går på en kurs i kickboxning kan du låna mig ditt tennisracket på sommaren spelar jag alltid bordtennis i parken jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag åker inline rullskriskor. Får jag spela med er? Kapoera är en blandning av kampsport och dans. ett poäng ett gym golf en åskådare en tennisracket att vinna en kampsport bordtennis längdskidåkning ett lag en sport en tränare ett mål fotboll en domare en friidrott träning i form att vinna en spelare Sydafrika har tre starka motståndare i gruppspelen. Spelaren varnades av domaren för att ha filmat. De två lagen spelar om pokalen. Han glidtacklade sin motståndare. Matchen slutade oavgjort. Cristiano Ronaldo gjorde just mål med ett enormt långskott. Rött kort betyder utvisning. Frankrike leder fortfarande. Och nej, målvakten gjorde just självmål. Ballack gjorde mål med en fantastisk nick. Beckhams inlägg är berömda. Messi blev utvisad. Han är ett hängivet Real Madrid-fan. AC Milano är ett jätteberömt fotbollslag. Innan matchen börjar sjunger alla nationalsången. Jag har redan köpt biljetterna för två månader sedan till semifinalen. Drogba står offside. Domaren blåste precis igång matchen. Alla fans gör vågen för sitt lag. Robben kan skjuta väldiga hörnor. Att kvalificera sig. En filmning. En hejaramsa. Ett landslag. Att byta. Att bli utslagen en skyttekung en vadslagning en strikare, en nationalsång en match en förlängning att leda ett världsmästerskap en supporter en biljett en final en semifinal en stadion ett landslag Domaren blåser av matchen. Matchen slutade 3-1. Han är den bästa spelaren i laget. Vi kommer att gå till final, det är jag säker på. Frankrike har bollen. Han sköt tre mål. England får frispark. VM har börjat. Han fick rött kort. De vann VM. Ett resultat. Oavgjord. Att passa. En hörna. Att bli fälld ett inlägg att stå offside en frispark att tackla första halvlek en boll ett mål en fotboll en spelare en domare en målvakt en straff ett rött kort ett lag en tränare schweizisk choklad är berömd engelska är mitt modersmål Belgien ligger mellan Nederländerna, Tyskland och Frankrike. Att lära sig spanska är inte så svårt. Jag tycker om fransk ost. Tycker du om tyskt öl? Välkommen till de österrikiska alperna! Jag älskar Frankrike. Vad heter den belgiska kungen? Det är ett italienskt vin. Rumänien Belgien Finland Norge Tjeckien Grekland Danmark Österrike Schweiz Irland Nederländerna Spanien Portugal Frankrike Storbritannien Sverige Polen Italien Turkiet Tyskland Valsedeln förklarades ogiltig. Är du intresserad av politik? Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. I valet fick vänstern majoriteten. Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Ett parlament gräsrotsrörelse vänsten, en revolution att störta en partiledare en diktator ett högerparti kapitalistisk en statskupp en demokrati liberalism att regera en lag socialdemokrati politik kommunism en monarki ett land att ha rösträtt en poströst en opinionsundersökning en valsedel en vallokal valfusk en valbevakare en valurna ett valbås en röstlängd en valkampanj en majoritet ett parti att rösta nationell en kandidat en politiker en debatt ett val Tibet är ett buddhistiskt land. Vår familj är väldigt religiös. Jag ber och hoppas att min bön blir hörd. Man får bara gå in i moskén barfota. Meditation är en viktig del inom buddhismen. De firar den judiska ljusfesten, Hanukkah. Där finns det ett hinduistiskt tempel. Jag tror inte på Gud, jag är ateist. En rabbi. En munk. En präst buddhism en sekt en ed ortodox fundamentalism att konvertera en nunna att be ett tempel en synagoga religiös en kyrka en moské en gud en ateist en religion tro en ojämlikhet ett socialt system att diskriminera ett fängelse att åldras ett soppkök att volontärarbeta en konkurs en skuld en välgörenhetsorganisation fattigdom en kris ett offer ett socialt problem en uteliggare olaglig våld hunger ett brott arbetslöshet en tabbe att respektera en övertygelse att förolämpa ett ordspråk slang ett talesätt ett kön en ovana att ta i hand etikett en ritual en tradition uppförande brukligt ett tabu uppträdande att respektera en hälsning en sed en ambassad diplomatisk ett försvar en flykting invandring en överenskommelse en ambassadör en kooperation handel en spion en flagga ett krig säkerhet internationell utlandet Fri Att förhandla Internationella relationer En gräns Fred Jag har jätteont i fotleden. Den lille är frisk och sund. Ta fyra droppar efter varje måltid. Du måste desinficera såret och sätta på ett plåster. Hans temperatur är låg. Mitt blodtryck är i regel högt. Jag har tagit medicin mot magont. Var har du ont? För den här medicinen behövs ett recept. Jag mår illa och har ont i magen. Att lägga till rätta. Ett stygn. Ett ärr. En verktablett, Ett gips. En sticka. En rullstol. En krycka. Ett benbrott. urled, Att läka. En skada. Att bränna sig. Att bryta. Ett bandage. Att stuka. Smärtsam. Ett skrapsår. Ett blåmärke. Att skära sig. Du är helt frisk. Han bantar men går trots det upp i vikt. Jag motionerar varje dag. För mycket kött är onyttigt. Du måste äta nyttigare. Att motionera är bra för kropp och själ. Jag tror jag har gått ner i vikt. Frukt och grönsaker innehåller många vitaminer. Min hälsa är viktig för mig. Jag håller mig i form. En hostmedicin. Allergisk. Diarré. Illamående. Att känna sig svag. En rinnande näsa. En huvudvärk. Att återhämta sig. En förkylning. Att kräkas. Att bli frisk. En läkare. Hosta. Sjuk. En influensa. Antibiotika. En sjukdom. Feber En medicin En infektion På söndagarna äter jag frukost i sängen. Jag tycker om att gå upp tidigt. Har du inte tid för frukost? Man ska borsta tänderna efter frukosten. Har du redan tvättat dig och kammat håret? Under veckorna går jag upp tidigt. Jag har försovit mig och är försenad. Nu är jag redo att starta dagen. Hej då! Jag går till jobbet nu. Jag börjar att göra hushållsarbetet. En näsduk. En pinsett. En rakhyvel. Att raka sig. Att snyta sig. Att tvätta sitt ansikte. Toalettpapper Fräsch Droppar En kam En tandkräm Frisk En tandborste En tvål En handduk Ren Hygien En kräm Ett schampo att duscha Jag är rätt så liten och har rött hår. Han är flintskallig. Han har skägg. Jag har bruna ögon. Han har vackra blå ögon. Hon är mycket lång och har brunt hår. Hon är en snygg tjej. Han är en lång och stilig man. Hon har långt lockigt hår. Överviktig. Ansiktsdrag. En hudfärg. Ett kännetecken. Välvårdad. Att klä på sig. Mager. Snygg. En stil. Ovårdad. Utseende. Lockig Ful Kort Rak Vacker Att se ut Tjock Smal Lång Osynlig Domnad Känsel Syn Att lyssna Hörsel Att observera Ohörbar Att känna sig En doft Att lukta Att se Att smaka gott En utsikt Att ta på Döv Att höra Sinnen. Ett ljud. Blind. Han har en stor näsa. Han bröt benet. Jag har huvudvärk. De kysser varandra på munnen. Upp med händerna. Han har en vacker kropp. Hon har utstående öron. Vilken vacker rygg. Att nicka. En mun. Ett knä. Ett öra. En näsa. En hals. En tand. En rygg. En mage. Att rycka på axlarna. En kroppsdel. Ett ben. En kropp. En hand. Ett finger. En fot. Ögon. Ett huvud. Ett ansikte. En arm. Jag klev barfota på ett bi. Vår picknick drog till sig myror. En loppa bet mig. Vi har tusen skalbaggar i vårt tält. Du får inte klia dig. Det ser ut som ett insektsbett. Du har en spindel på ryggen. Det kliar överallt. Se upp! Det sitter en geting på din glass. Jag har blivit stucken. Giftig. En kackerlacka. En larv. En loppa. En snigel. Mal. Att svärma. En sikada, En dagmask, En lus. En trollslända. En fjäril. En mygga. En fluga. En spindel. Ohyra. En geting. Att sticka. Att klia. En myra. Ett bi. En sengångare. Tam. Ett rådjur. Ett vildsvin. Att gå i ide. En ekorre. En flodhäst. En giraff. Ett bältdjur. En jägare. En groda. Att rädda. Vilda djur. Farlig. En hare. En orm. En känguru. En krokodil. En björn. En varg. Skaldjur. En tonfisk. En haj. En fena. En sjöstjärna. En sjöhäst. En havssköldpadda. Att sprattla. En ål. En gäl. En delfin. En sardin. Att simma. En manet. En bläckfisk. Att andas. En korall. En fisk. Havsdjur. En blåval. Att sitta uppflugen. En näbb. En svan. Att picka. En struts. En rovfågel. En uggla. En örn. En papegoja. Att kvittra. En vinge. Ett bo. En kanariefågel. Ett ägg. En sparv. En kråka. Att sjunga. En pingvin. Att flyga. En fågel. Att driva. En tupp. En duva. Att föda upp. En häst. En kamel. Envis. En elefant. Att rida in. En gås. En ko. En anka. En get. Ett får. Boskapsdjur. En åsna. En gris. En höna. Att mjölka Aggressiv Min dotter vill köpa en råtta. Jag älskar djur. Jag går alltid långa promenader med min hund. Mitt marsvin har personlighet. Som barn hade jag en kanin. Katten vill bli matad minst två gånger om dagen. Har du ett husdjur? Det är en hane. Katter är så söta. Det är en hona. En päls. En transportbox. Att bita. En ponny. Ett koppel. Ett akvarium. Ett marsvin. Ett djurfoder. En veterinär. En bur. En fisk. En katt. En råtta. Ett husdjur. En hamster. En mus. Att mata. En kanin. Att klappa. En hund. Ströd dill på laxen. Lägg till ännu en nypa salt. Ska vi laga mat tillsammans ikväll? Tycker du om stark mat? Rör i soppan då och då. Är du bra på att laga mat? Lämna inte stekpannan med olja på den heta spisen. Skär tomaterna smått och lägg dem i stekpannan. Ska jag blanda ner vitlök och lök i såsen nu? Glutenfri. Säsongens. En trestjärnig restaurang. Att fritera. Att steka. Laktosfri. Att panera. Att ångkoka. En sexrättersmeny. Vegan. Att karamellisera. Vegetarisk. Att mixa. Att blanchera. Snabbmat. En barrik, Att dekantera. Isvin. Fällningen. Tannin. Att pressa. En vinodlare. Att jäsa. En bouquet. En blandning. En druvsort. Det här rödvinet ska man servera vid maximalt 16 grader Celsius. Eftersmaken är aromatiskt nötig. Det här vinet passar bra som dessertvin. Vinet verkar ha en korkdefekt. Ett kvalitetsvin måste motsvara vissa lagliga krav. Det är ett vin med harmonisk gom. Sommelier är hans drömyrke. Jag tycker om det här vinets textur. Tårar är ett tecken på alkoholhalten. Blommig. Halvtorr. En årgång. Söt. Fruktig. En vingård. Torr. En korkskruv. Ett kvalitetsvin. Fyllig. En vinskörd. Ett tefat. Ett bordskvär, Att duka. En duk. Att putsa. En bricka. Porslin. Ett pinnar, Ett bestick. En skål. En tesked. En kniv. En flaska. En servis. En sked. Ett glas. En tallrik. En kopp. En gaffel. Yoghurten smakar väldigt lite. Det fattas lite salt. Kan jag få en sockerbit, tack? Har ni färskt bröd? Har du ätit lök? Du hällde för mycket olja i salladen. Var kan man köpa färsk fisk? Jag skulle vilja ha fem skivor skinka. Jag tar 200 gram av den där osten. En müsli. Rostat bröd. Bränd. Havregryn. Att bre. En skiva. Gäst. Salt. Knaprig en limpa en småfranska pasta mjöl att baka majs ris ett bröd att laga vete ett spannmål sockervadd ett kex. Mäktig. Att föräta sig. Att motstå. En ostkaka. En våffla. En fruktsallad. Ett bakverk. lakris, En efterrätt. En kaka. Ett körsbär. Choklad. Grädde. Godis. En ost. En glass. Socker. Söt. Jag har bara apelsinjuice. På morgonen dricker jag hellre kaffe än te. Efter en god middag bör man dricka en snaps. Jag tar en flaska mineralvatten utan kolsyra. Jag tycker inte om lemonad. Jag dricker kaffe utan mjölk. Hon dricker gärna öl. Föredrar du rött eller vitt vin? Idag bjuds det på champagne. Hon har födelsedag. Sprit Alkoholfri ett moserande vin. En cocktail. Kranvatten. Att brygga. Torr. En läskedryck. En snaps. En champagne. Att rensa. Mör. En salami. Ett lamm. Köttfärs. En filé. En svans. Havets frukter. En vinge. En korv. Kött. En fisk. Fett. Fläskkött. Fågel. Mager. Att grilla. En biff Nötkött Jag älskar bananer. Föredrar du rå eller tillagad paprika? Jag skulle vilja ha ett kilo äpplen. Har ni sallad? Morötter är mycket nyttiga. Jag behöver tre citroner. Jag föredrar hallon före jordgubbar. Hur mycket kostar apelsinerna? Jag tycker inte om mogna päron. Spenat En oliv En paprika En kolrot. En huvudsallad Ett hallon En pumpa Näringsrik Att tugga en rädisa. Färsk. En tomat. En potatis. En gurka. En banan. En citron. Ett äpple. En morot. Att äta. En frukt. När kommer ditt tåg fram? Jag vill inte gå ner där. Ni kan redan gå upp. Vänta, kom tillbaka! Följ mig! Varsågod och kom in! Kommer du till festen? Vi måste kliva av snart. ljus en färg brun grön svart gul blå vit mörk röd en mängd en bit en liter en flaska att mäta Mindre. Stor. Liten. Hur många? Mer. Att vänta. En timme. En halvtimme. En sekund. En klocka. Snart. En minut. Tid senare nu tjugo tolv elva tretton sjutton fjorton sexton arton nitton femton åtta 9 1 3 2 Ett nummer 7 6 10 4 5 0 Att räkna Att ha långtråkigt Nervös. En rädsla. En smärta. Törst. En njutning. En förnimmelse. En överraskning. Hunger. Trött. Snälla. Att hejda. Få. Att låta. Ja. Nej. Ett förbud. Tack. Sträng. Trevlig resa! Vi ses imorgon, Trevligt att träffas! Att hälsa från någon. Att se. Att presentera. Okej! Okay. Vi ses! Förlåt. Att springa på någon. God natt! Vad trevligt! God morgon! Välkommen! Hur mår du? Bra? God kväll! Hej då! Hej! En kopp kaffe. En kopp te. En juice. Ett vin. En läsk. En öl. Mjölk. En dryck. Ett glas vatten. Att dricka. En krona. Flera kronor. En tia. En lapp. Specialpris Vad kostar? tillsammans en tiondel av kakan en halv kaka en fjärdedel av brödet tre fjärdedelar av degen en tredjedel av pizzan två tredjedelar av osten 100 gram är 1 hekto. 10 hekto är 1 kilo. 1 milliliter. 10 deciliter är 1 liter. 100 milliliter är 1 deciliter. 1 gram. I Nordsverige kan temperaturen gå ner till minus 40 grader. Värm mjölken till fingervärme, cirka 37 grader. Sätt ugnen på 200 grader. Jag fryser, det är bara 5 grader. I en finsk badstue ligger temperaturen på mellan 60 och 110 grader. Baka kakan mitt i ugnen på 160 grader. I somras hade vi 32 grader en dag. Rea på alla byxor. 10% rabatt på alla skor. Det vinet här innehåller 15% alkohol. Solglasögon 40% rabatt. I gräddost är fetthalten 38%. Spar upp till 70 i rean. sjätte femte sjunde tredje fjärde första andra tionde åttonde nionde min mamma är 45 år och min pappa 52 år. Hennes barn är 36 och 29 år. Idag är det min 23 födelsedag. Nu är jag 23. Inger fyller 60 år på fredag. Hans mormor är 88 år. 14 13 femton elva tolv tio klockrent knyta sig vit vecka köra som en biltjuv gå i väntans tider kyssa sin syster Se ut som sju svåra år. Vända kappan efter vinden. Pest eller kolera? Ute och cykla. Med byxorna nere. Lika som bär. Inte för allt smör i Småland. Lätt som en plätt. Som lök på laxen andra bullar Jämföra äpplen och päron. Ta något med en nypa salt. Varken hackat eller malet. På konet. Het potatis. Ta kol på någon eller något. Pang på röbetan Få ändan ur vagnen. Ha lite på fötterna. Ha tummen mitt i handen. Sitta med skägget i brevlådan. Sätta hjärtat i halsgropen. På en höft. Slå klackarna i taket. Vara på håret skjuta sig själv i foten vara en nagel i ögat på någon vara rund under fötterna stå på öronen mellan skål och vägg gå i taket slå in öppna dörrar tagen på sängen ta ner skylten ta hus i helvete ända in i kaklet kors i taket ha tomtar på loftet helt uppåt väggarna han eller hon spottar inte i glaset mota Olle i grind inte ha alla hästar hemma fatta galoppen ha en käpphäst kalv på grönbete Dosar katt göra en groda lägga manken till larva sig köpa grisen i säcken Leva loppan. Känna sina luss på gången. Sätta murar i huvudet på någon. Det är roligt att åka skridskor på vintern. Ett armband. En skatt. Fan. Törnrosa stack sig på en slända. Fotbollskaptenen har en armbindel. En spindel På sommaren är det skönt att ha en fläkt. Väggarna är gjorda av röd tegelsten. Gamla trägolv är vackra. Sommarklänningen är gjord av ett tunt tyg. Ett flor. En glas. En fabrik. En bricka. Skålen är gjord av glas. En brand Räkningen kom som en chock. En bil Vet du vilket märke det här är? Det finns en stor lagerlokal bakom varuhuset. Ett varuhus Vi fick ett bra erbjudande. Ett offer Han har en ring som visar att han är förlovad. Hon blev gravid strax efter att de träffats. Delikat Tyvärr hade maten blivit dålig. Klänningen är väldigt ömtålig. Ett bad Engagerad Pregnant Veganer tycker det är fel att döda djur. Nobelpristagarna tillkännages på hösten. Befalla En ask Du kan alltid fråga din lärare. Annonsera Flera katastrofer drabbade området. Killa Lägg det i en mapp. Det är svårt att gå igenom en sumpmark. Island En svamp En mapp ett gem En diamant är en ädelsten. Jag drömmer om en egen ö. From Mina skor står vid dörren. As En and Solen skiner och det regnar. Jag kommer från Sverige. En by han arbetar som kock. Jag har en ny fin matta. En blankett. Hon sitter på en pall vid baren. En pensel. Jag behöver en filt när det är kallt. En stol. Mat. Använd blyertspenna så du kan sudda. Ett skinn Handleden är den smalaste delen av armen. Anna brände handflatan på spisen. Vad har fyra ben men kan inte gå? Ett lägg En palm En vrist Ljushud är ofta känslig för solen. En karott Korn En morot är en orange rot. En kropp Ett barn Bonden fick en stor skörd. Ladan är röd. Majs smakar lite sött. Hon har en fantastisk sångröst. Håller ni på med någon typ av grafisk konst? De har båda väldigt artistiska personligheter. Jag köpte en elektrisk rakhyvel igår. Vi ska på bio ikväll. Det är därför han är så entusiastisk. Jag tycker om att jobba med elastiska material. Om karusellen går för fort kan vi bara stoppa den. Hon klappade händerna och skrattade högt. De stampade på spindeln så att den dog. Ficklampan blinkar i mörkret. De kastade bollen över kanten och såg den falla. Jag heter Karl, men du kan kalla mig Kalle. Du ska hoppa på ett ben mellan rutorna. Till frukost fick vi färskt bröd. I trädgården blommar äppelträden. Det var sommar och skogen var grön. Kunde ni se någon säl sola på klipporna vid vattnet? Det är ofattbart, nästan som en dröm. I ån kunde man fiska ål. Han fann en rot i skogen som var ätbar. Selen satt förlöst. De lyckades skjuta en gås i luften. Ebb och flodflödet har med månen att göra. De måste hitta föda för att överleva i vildmarken. Där viltet fallit kände de lukten av blod. Min personliga tränare hjälper mig att komma i form igen. Jag älskar att baka kakor. Jag borde ha blivit bagare. Som fiskare vet hon att det är bäst att fiska tidigt på morgonen. Programmerare sitter mycket vid datorn. Hans dröm är att uppträda som dansare på scenen. Hon är simmare och älskar att simma i havet. Han lär sig spela piano, för han vill bli musiker. Du räknar som en riktig matematiker. Jag önskar jag vore tekniker så att jag kunde fixa datorn själv. Eftersom han är historiker är han ofta på biblioteket. En magiker kan trolla fram en kanin ur en hatt. Det finns ingen ström. Vi behöver en elektriker. Den kan inte flyga. Den har skadat sin vinge. På vintern snöar det ofta. Det är en kall vind från norr. På grund av det kalla klimatet importeras allt vin. Naturen är vild uppe i norr. Fåglarna flyger söderut, dit det är varmare. Det var inte jag. Det måste ha varit en annan person. Ska vi gå till parken? Åker ni med buss eller helikopter? Telefonen ringer. Tala i mikrofonen så jag hör dig bättre. Ett avstånd på 10 kilometer kallas för en mil i Sverige. Jag skulle vilja ha lite information om hur det här fungerar. Ett skäl. En jord. En skäl. En jord. Inte heller jag heller Ja, han. Han. uppblåst en värld en värld en elva. att väcka uppblåst elva en vecka i sträck ett hov, En check, Ett streck. En hov, Ett ägg. En ägg. En check, Själva. En släkt. En kära. Tryckt. Kära släkt, tryckt att själva ett verk en verk en hjärna en gjort, hjort hjärna kol kol en jul men men... Att hemma. Ett hjul. Gäst. En gäst. Hemma. Att åka. Åttkantig. Att stå. En åker. En å. En skål. En lax.